Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Idag ska vi fortsätta på den här gamla goda serien som jag kört, nämligen Bli bättre på CSGO. Och idag så ska det handla om Lär dig av dina misstag. Vi ska alltså titta på ett game som jag har spelat och kolla in dessa lowlights, alltså de sämsta momentsen i det här gamet för min del. Och se vad fan vi kan lära oss av detta. Så här har vi ett game, vi förlorade. Men jag ser att jag har 42 fra. Va? Kul. Fan vad kul. Det här börjar ju bra. Okej, så att här har vi olika alternativ då. Watch your lowlights, watch your highlights. Och highlights är ju då alla coola ace och sånt vi har. Vi kan kolla på det sen. Alltså om ni vill liksom. Men nu ska vi fokusera på lowlights. Och by the way, innan jag börjar gnälla allt för mycket så spelar jag in via webbkameran idag. För jag har dåligt batteri i min mainkamera. För jag har inte laddat det batteriet liksom. Så att vi provar. Ja, här är vi då på Mirage som denna mappen utspelar sig på. Och där bakom sajten står jag. Nice! Ingen dålig post eller så. Förutom att man blir så jävla wrecked när man står där. Men får se vad fan jag gör för fel här då. Ah, jag blir sönder, vänta va? Han tog två stycken på två skott när han spammade. Naja, nej men det var mitt fel. Helt klart. Helvete. Okej, jag står där uppe och gömmer mig, I guess. Och sten där. Ha. Okej, vart är vi nu? De är fyra stycken och har tagit över A-sajten på Mirage. Jag kommer löpandes som en cooling CT där, säger man. You, står det. Får vi se vad fan jag sysslar med då. Jag blir uppenbarligen dödad av han här då. Okej, men han wreckar. Det är ju inte jag som gör något dåligt. Han är ju fusk. Okej, vänta, vi pausar lite. Vart är vi? Här är vi. Paus. Ja. Vad gör jag för fel? Ja, jag bara blottar hela kroppen. Bara hej, skjut på mig så älskar jag dig. Hej. Och så var jag skadad också. Ännu smartare. Så jävla idiot. Okej, han visste uppenbarligen att jag var där. Jag fick en kill. Kolla. Kolla. Jag gjorde inget fel här. Så. Nice. Jävlar vad han pangar. Kolla, här kommer jag. Vad har hänt här då? De har tagit över A-site. De är två vid liv. Och vi är fyra stycken. Men de är vinnarna. Det är frågan. Där kommer jag i alla fall. Legenden springandes. Och jag hade typ inget vapen eller vad fan sysslar jag med. Ja, hittills av denna videon har inte jag lärt mig ett skit. Har ni? Nej, tänkte väl det. Vi fortsätter. Det blir roligare att titta på highlight. Vad i helvete? Det är ju han som är dum i huvudet. Det är ju lotto. Jag dör bara när folk lottar mig alltså. Det är så det funkar. Men kolla! Jag dinkar han! I dinked him. And I died. Herrejävlar, det där skottet minns jag. Jag höll på att baja ner mig alltså. Jag fick låna en blöja av Lilleman. Okej, vi pausar istället. Vad är det som händer här nu? De har en standard setup. Tre stycken på A. En som håller lite trapp, connector sådär. Och så två på B. Och jag springer som en legendar med digel först. Det inte så jävla smart. Spelar du digel så ska du ju spela mer så här vinkelspel, inte springa rakt fram. Det var jävligt nobelt. Får jag dö på någon lines? Nej. Men ser ni eller? Okej, jag vänder här då. Det är fyra stycken CTs kvar. Ser jag ju nu. Aha. Ja, jag såg uppenbarligen inte han då. Kanske. Så kan det ha varit. Nej, det ska bli mycket roligare att titta på alla highlights sen, känner jag. Det här är lite deprimerande. Så vi ser vad som händer här. Här var en... Herregud vad han håsar mig hela tiden. Den där jävla Ben. Jo då. Här ska jag planta. Ja, det var lågt om tid så jag hade inte så mycket till val, antar jag. Och så sista rundan då. Här kommer jag. Hej, hej. Och han håller vinkel på mig. Hela, alltså jag hatar han, alltså det, vad är, Ben! Idiot! Det var en jävla skitvideo. Nu kollar vi på highlightsen istället.
Okej, pistolen där. Vad är det som händer här då? Får jag ens ner honom? Ja, jag fick en! Jag fick två! Vad fan? Då var jag inte så illa jävla pinkat där. På Lovelax. Sen såg det ut som att man var sämsta spelaren i universum. Kolla här, vet du. Kolla! Vilka skills. Vilken precision. Vilken talang. Och vilken reflex. Daniel, tack för dig. Just det minns jag, jag blev svinrädd. Och här vann jag rummen, kom jag på för dem. För jag droppade bomben där. Det fick jag mig också. Ja. Is defense by... Kolla, det gick ju bra i början. 5-0 står det här liksom. Ja, vi sprayar någon smaken lite. Inga problem. Är det ace på gång? Är det ace på gång? Vi väntar tills han stopp till slut. Vi hoppar in som en boss. Det är en till där. Alltså, det är en liten plats. Vad händer här då? Det är lite VO-varning här. Vilket jävla skatt. Nej, dör inte. Bra Daniel. En till. Nej, fan. 7-0 leder vi med liksom. Och vi losar detta igen. Det är inte sant. Kolla. Vilken suspenst. Vilken snabbhet. Vilken talang. Och hoppas jag får ett sant. Helvete. Shooter gets shooted. Det var helt fel grammatik, jag vet. AFK. Ja, Ben, sitt ner. Han har hållit på att pilla med fusket där. Fattar ju vem som helst. Jävla nulle. Jaha, det var denna rönnen. Vi har måste ha ett ekko denna. Okej, nu fattar jag. Sitt ner. Sitt ner. Nej, dålig. Ja. 4 skott senare. Det här kan vara... Jo, det här rönnar ju MB4. Det här är sjukt är det. Kolla här nu. Kolla nu. Snabbt ska det gå nu. Och hopp. Flickmeister! Ha! JV slängde i väggen. Då bad jag en pool full av dagmaskar och skettskåror. Och så sitter det. Jävla nos. Jajamän. Får jag ha en bil också? Kunde axat han med. Det var ju close. Just det, här har jag dem inne. Får jag han? Och så sitter ni. Vad är det liksom? Fusk. Ja, man var tvungen att chilla lite där. Åja. En drift. Ja, smart han. Hur många kills uppe nu då? 33. Fortfarande 9 kills kvar att kolla på och smita. Kolla vad snyggt. Vilken talang. Vilken fart. Vad gör vi här då? Den flashar väl lite. Den är bra den flashen. Kolla vad lite de har. HS. Get. Wreck. Så det här klutchar jag också tror jag. Fan vilket klutchar som hade detta gamet. Ser vi nu. Här är vi 2v4. 1v4. Ja, jag vinner den här. Den här vinner jag. Som en jävla boss är jag. Bam. No scope. Haha. Alltså. Ja, just det. Det kan man göra bomben där. Sen så bara VH, han kommer CV. Vi tar han, tänkte jag. Så ja, jättefint. Och så hade jag bra afterplant här. Det är så här man ska spela afterplant. Det är ju bara tur att jag får han. Ha! Vad har vi lärt oss av detta nu då? Inte ett jota. Jo, det är roligare att kolla på highlights än lowlights. Och ska man lära sig någonting så ska man nog gå in på demon istället för att använda lowlights och highlights och följa sig själv och se exakt vad man gör. Men det skulle ju ta en 50 minuter och göra en sån grej och göra en sån video överhuvudtaget. Det här var ju inte världens längsta video eller avancerade eller whatever, men jag hoppas att ni tyckte om den ändå. Och vill ni adda mig på det här subkontot som jag spelade på här, där är jag dubbel AK. En gång i tiden var jag faktiskt global på det kontot, mitt smurfkonto.
Men nu har det blivit mitt subscriber-konto som jag spelar med subs. Typ varje dag nästan. Adam är där. Har jag full friendlist? Skriv en kommentar på profilen. Och min Steam hittar ni i beskrivningen under denna videon. Ja, det var typ det. Vi syns i nästa video, men tills dess så är det så sjukt bra. Puss.